شالوم شالوم بيتسب እግዚአብሔር አምላክ ሰላም ጸጋና ይክርስቶስ ምስኩልኩም ከመይ ጸኒሕኩም حسن جس فشاملين جس فريدو جس نوت بارمير لوم دما كم تقول لي زي نز معلت زغون قال نقرب زبلة قال نزبلة معلت نقرب معلت ناي وده har vi kommit med det levande ordet för den här dagen. ስለዚህ لوم دما نز معلت زغون هيوت قال كنكافلينا Och vi kommer ta del av det levande ordet för just den här dagen. لوم نكافلو قال قلع هون كاتولد كم قلع غناي تنبر زبلي Och dagens ord det är bli född som ett barn men lev inte vidare som ett barn. قلع هون كم مولاد بحرياوي Att bli född som ett barn det är det som är naturliga. قلع هون كم من بارغن طعنا زي مركابي Men att leva vidare som ett barn resten av sitt liv det är att man inte har hälsa. قلع مستولد زعاب يلوم استفالاليو نهي ودرجاتات اللو När ett barn blir född så finns det olika grader i sitt liv som de kommer behöva utvecklas i. نعوم حالي ندهر نداو سخت زي كيلو زخونه شكر الله مالتي Men om den inte kan hålla det och bevara och växer så finns det någonting som är ett hinder eller problem då. أبناء كريستنا قعسونا خاخومي Och det är exakt på samma sätt i vår kristna vandring. نكرسوس تقبلنا لا جيزي أسوقت كويننا يكوننا تولينا Den dagen vi tog emot Kristus, vi var inte vuxna när vi gjorde det. بكريستوس قولوا كويننا ينا تولينا Vi blev inte vuxna på samma natt. Vi blev som ett barn i Kristus istället. لكا كم تقلعك ولد كله قلع خوين توليدو ناب عبيت كوتو سخيد Så som när ett fysiskt barn blir född och den håller på att ta sig till vuxenlivet. كريستنا خاخومي كاكل عنا جميرو ناب عبيتي سخيد Och det kristna livet är exakt på samma sätt. سلزي انت دقا قلع خوين كاتوليدكا أبتقول عنا جيزي إذا حلف جيزي توسد اندحر كونكا زخونا منفساوت عنا مسانا قاتي مكارلو مالتي Så om man blir född som ett barn i det andliga, men om man fortsätter vara barn i det andliga så betyder det att man kommer missa sin utveckling och då finns det någonting som är ett hinder för det. قول عنا الدماء بتاع حدقينيا منفساو هيوت Och barnslighet i det andliga livet är väldigt farligt. نجر قول عام قداف انت دي تلاميتك حدقينيا Och om man inte lär sig att lämna det barnsliga och istället växa så blir det en stor problem. باولوس كم بيلو قالي تقول له قلاتي 4 I Galaterbrevet kapitel 4, 1 står det så här. أنا جنا أبلا الله وراسي بزمن كل عنته كله قويتا كله كنسو كساعة أبو زمد دولو جيزي تحتي سب حدرن مجبتن ينبر نسون باريان ببينو يقولو من Och det står så här från vers 1. Jag menar, så länge arvingen är omyndig är det ingen skillnad mellan honom och en slav. Trots att han äger till allt. Han står under förmyndare och förvaltare fram till den dag som hans far har bestämt. وريخم وراسي بزمن كل عنته سي قويتا كله كنسو سي كساعة أبو زمد دولو مالت كساعة ناب عبيت زمت ناب بتحنا زمت مستباري حديلو Det står en arvinge. Även om han äger allt så är han ingen skillnad mellan honom och ett slav. Fram tills han kommer till en mogen plats han kan förvalta själv. እግዚአብሔር አምላክ ነትሱ ዝጸውዐና ነትንሱ ዘዳልወልና ነገር ንዑ መዲቡናይ Gud fadern har redan kallat oss och skilt oss för det plan som han har för våra liv. ንዑ ክንበጽሐሉ ዘለና ደረጃ ካዳሊልናይ Och han har förberett en väg hur vi kan växa upp oss till det. ስለዚህ ግዚኡ ዝሓለወ ዕቤት ኣብ ህይወትና እንተ ደይብልና ኮይኑ ነቲ ትክክለኛ ወቅትን ጊዜን ሰዓትን ናይ እግዚአብሔር ኣብ ህይወትና ይንርኤን ኢና Men om vi inte håller en tid som vi kan växa i till det som Gud har kallat oss så kan vi missa vår tid till det han har kallat oss till. ምክንያቱ እዚ ወራሲ ኣብ ትሕቲ ሰብ ሕድሪ ዘሎ ክሳዕት ኣብኡ ዝመደበሉ ጊዜ እዩ För den här personen som ska ärva han är där tills hans far har bestämt den tiden. ስለዚ ነታ ኣብኡ ዝመደበሉ ጊዜ ዘርሐቃን ዘቕረባን ግን እሱ በዓል እዩ Men det som gör att den tiden kan gå snabbare eller kortare det är upp till den personen själv. ምክንያቱ ናፍታ ጊዜ እቲኣ ክዓቢ ኣለዎ För han behöver växa till den tiden. ርኢኹም ብዙሕ ጊዜ ነቲ ናይ እግዚአብሔር ሓሳብ ኣብ ህይወትና ነርሕቆ ንሕና ኢና Många gånger det är vi själva som pushar bort det Guds plan för våra liv. ኣምላኽ ኣይኮነን Det är inte Gud själv. ምክንያቱ ጊዜኡ ዝሓለወ ዕቤት ስለ ዘይብልና ይትሽክር Och det är för att vi inte har förvaltat tillräckligt med vuxenhet eller att vi vuxit upp i den tiden som vi har haft. ስለዚ መጽሓፍ ቅዱስ ከምንዋሕ ጊዜኩም መምህራን ክትኮኑ ምተገበአኩም ኢሉ Det är därför Guds ord säger nu med den här tiden ni haft ni borde ha varit som lärare. ካልኦት ኣርኣያ ክትኮኑ ምተገበአኩም Alltså ni borde ha varit förebilder för andra. ግን ክሳብ ሕጂ ንገዛእ ርእስኩም ኣርኣያ ትደልዩ ኣለኹም Men tills nu ni söker själva förebilder att följa. ክርስቲያን ካብ ንኾን ክንደይ ጌርና Hur länge har vi varit kristna? እዚ ዘለናዮ ደረጃ ከምስቲ ዝወሰድናዮ ጊዜ ይመጣጠን ዶ
Den tiden vi har tagit, passar den med den tiden som vart vi bra varit nu? بحق يزقبع عبيت من موسخنا بهيوت ناس قالوا Finns det verkligen tillväxt eller mognad i våra liv? يسوس بسقاب منفس بطبب عبيد Så att Jesus växte på alla områden, fysiskt, kroppsligt och i sinnet. يوحنس كومو Samma sätt med Johannes. حواريات كومو Apostlarna på samma sätt. سلازي حواريا باولوس نسب قرنطس كمزي له تزاريبهم اب قرنطس معرف حدا زلو معرف سلسته زلو قال. Det är därför vi ser aposteln Paulus, han säger så här att i första Korinthierbrevet kapitel 3 vers 1. Så här: bröder, själv kunde jag inte tala till er som till andliga människor utan bara till som kötsliga människor, spädbarn i Kristus. Mjölk gav vi er att dricka, fast föda fick ni inte, för det tålde ni inte än, och det gör ni inte nu heller, eftersom ni fortfarande är kötsliga. Men för när det finns avund och strid bland er, är ni då inte kötsliga och lever som alla andra? أحواتي أنا خا كم نسجاويان كم نقول بكرسوس إمبر كم نمنفسويان كزاربكم أيكون اللين إيو ريخم كم نقول بكرسوس إمبر كم نمنفسويان كزاربكم أيكون اللين إيو جنا سجاويان سلزقونكم تسبا مجوكم عطم بلعي أيكونن جنا أيكالكمون حجوكا أيتخلون إيهم كان أن بأسن كابزهلوكم سي سجاويان مخانكم دو أيكونن كم بهالسبسي تخردو أيلخمن ريخم حواري باولوس حد نجر نقرن تستزاريبهم كم تي خونو زجبهم مخان سلزابيو أنا نعكم كم بقول بكرسوس يرزاربكم نمنتاي مخنياتو جينا حجي تخلون يخميلهم انت خوينهم يمزيكلو مخنياتو جينا ولا يمسلو. Och här ser vi aposteln Paulus prata till Korinthia. Han säger till dem: ni är inte där ni borde ha varit. Tills nu jag behöver prata med er som spädbarn på grund av ni är inte redo för att höra det som andra steget. ስለዚ ቆልዑ ስለዝኾንኩም ሕጁን ክንዛረበኩም ዝግበአና ዘይኮነስ ንደረጃኹም ዝምጥኒና ክንበኩም ይብሎም ደሎ. Han säger även nu ni är fortfarande som spädbarn. Jag kan inte prata med er det jag egentligen vill prata med er. För ni tänker fortfarande som ett barn. ሪኹም ብሩኻት ዳስ ዋይ ቀፂሉ እንታይ ኢሎም ኣብ መንጎኹም ቀንኢ ባእሲ ሻራ ካብ ዝህሉስ እዚ ስጋውያን ምዃንኩም ደይኮነን ኢሎም. Och sen säger han: för när det finns avund och strid bland er, är ni då inte kötsliga och lever som alla andra? እንተ ደኣ ጊዜ ዝሓለፈ ቁልዕነት ኣለካ ኮይኑ ካባኻ ዘይ ንፅበየ ነገር ካባኺ ካባይ ዘይ ንፅበየ ነገር ክንረክብ ኢና ንጀምር. Och om vi spenderar för lång tid i det här barnsliga i våra liv så kommer vi börja se i våra karaktärer i våra liv någonting som inte förväntas av oss. ሪኹም ገለገለ ሰባት ዓበይ ድመስሎም ግን ደወይ ትገብሩ ኩሉ ነገራት ግን ብጣዕሚ ቆልዑ. Vissa personer de kan känna att de växer och de är vuxna, men de sakerna de gör det är väldigt barnsliga. ስለዚ ጊዜ ዝሓለፈ ቁልዕነት ናይ ጥዕና ስለ ዘይኮነ ንጠንቀቐሉ. Så eftersom att vara barnsligt är lång tid, eftersom det inte är hälsosamt, så låt oss ta vara på det och beskydda oss från det. ንስኹም ብሉፃትን ክቡራትን ኢኹም ሻሎም. Ni är värdefulla och segrare. Guds frid.